Problemet med uppehåll är att man vet inte vad man ska säga. Alltså hur ska man börja podden när man inte har gjort podden på typ fem veckor? Det var fem veckor sen senast. Jag menar, jag tog en välbehövlig paus för att så är livet liksom. För mycket skit bombarderar den man bara okej, okay, orkar inte med Youtube. Jag skiter i Youtube just nu. Jag vill ha min podcast. Och jag vill att den podcasten ska vara så bra som jag kan göra, vilket är svårt att liksom definiera. För alla bara men din podd suger rötter. den är konstig och den är... Ibland är det väldigt ointressant för att det inte är det ämnet jag föredrar”. Men det är liksom så det är. Det är liksom naturligt, det är flytande och man gör det man kan liksom. Därför tog jag en paus. Jag vet inte, jag har chillat ganska hårt och jag har fucking varit stressad ganska hårt också. Typ allting! Man typ chillar i två sekunder. Sen kommer stressen, och sen kommer livet, sen kommer pressen, sen kommer existenskrisen, sen kommer allting som typ, vad är poängen med allting? Vad är meningen med livet? Men man måste vara positiv, vi är 169 episoder in i UppThecast. Och det är på något sätt jävligt sjukt, är det inte det? Och tack till alla som fucking lyssnar, som väntar på den här podden och allt det där, det är trevligt. Under min tid också, under min paus snarare, så tog jag liksom min lite utav min tid och så skrev jag en bok. Och det är min nutida syn på filosofi. Och tack som fan till alla som har lyssnat på den också. Den boken är viktig för mig. Även om vissa kanske inte håller med om det jag säger eller tycker att boken var tråkig liksom. Den var viktig för just mig, för mitt ego. Ibland liksom det nyttiga egot. Och det känns liksom jävligt skönt och liksom lätta på hjärtat och få ur sig allting och verkligen gå in djupt. Göra lite mer seriös content också. Så jag är verkligen tacksam att ni lyssnar på den, för det var en tuff bok att skriva. Vissa delar var extremt tufft att skriva, framförallt episod 3 var riktigt jobbig. Alltså del 3, den var extremt jobbig när jag gick in på döden och dansen med döden och när den dansar så leds vi liksom. När jag gick in på det, det var tufft var det. Och sen min morsa och allt det där. Men efteråt kändes det bra, det kändes som att ah, fan, det, det är rätt alltså. De har rätt när de säger att skriva är riktigt bra för att få sina tankar organiserade. Jag kände det, för innan var man som en liten studsboll som hoppar runt överallt. Bara in i den tekelväggen, vart fan jag är jag någonstans? Jag åkte runt i en labyrint som en liten studsboll. Och det var kaotiskt, så jag fick lite mer grepp på vardagen så att säga. Så jag är tacksam att ni faktiskt lyssnar på den. Det är riktigt nice. Om ni inte har så ge den en chans. Jag vet att ordet bok är väldigt avskräckande för att ja, böcker är livsfarligt, man kan ju lära sig något. Men ni behöver lyssna på den, okej? Okay? Ni kan lyssna på den, ni behöver inte läsa, jag fucking pratar. Vilket var en till grej. Jag har mycket mer respekt för det här nu för tiden. Folk som gör berättarröster i böcker och sånt där. Det är mycket svårare än man tror folk. För det första hade jag väldigt svårt att räkna ut hur sakta ska jag läsa, för att jag gillar att prata fort och jag gillar att flyta på. Men i bokform måste man ha lite liksom tålamod. Man måste dela upp meningarna, framförallt om det är en fråga i boken som man ställer till er liksom. Då måste man dela upp det i rätt takt och allt det där. Det var klurigt, för inte att tala om när man snubblar på orden och man bara ah, okej okay, jag måste göra om, jag måste göra en omtagning. Och det tog mycket längre tid, det var mycket svårare. Och innan tänkte jag bara, ah men de som gör ljudböcker, hur svårt kan det vara? Det är fan bara att läsa. Men det är inte alls bara att läsa. Man måste läsa med inlevelse, man måste vara tydliga med vissa ord, man måste använda tekniker som stegring och sånt där. Och det är verkligen komplicerat, det är en ny liten grej och det är en rolig sak. Det är liksom en ny tidsepok för mig på Youtube, vilket jag kommer gå in på lite senare. Men mycket har hänt, jag menar jag hade en lång paus på fem veckor och nyheterna har varit kaotiska som alltid, liksom de röda zonerna med covid och skit. Och det roliga med covid, det är ju att den äntligen gjorde någonting bra. Den smittade Donald Trump. Äntligen så fick Trump smaka på helvetet som är den här sjukdomen som han sa inte var så farligt. Och dubbelmoralen var stark när Trump fick det, var det inte det? På en gång, ah, jag förstår, jag förstår alla offer till covid, jag förstår hur tufft de har haft det och det är inte så enkelt att ha covid och vi måste bry oss om de här 210 000 som har dött nu i USA Medan Trump innan sa att det är inte så farligt, det är helt okej okay liksom. Där kan man se hans sociopatiska tendenser som vanligt folk. Det var helt okej okay och sen själv fick han covid och sen var det helt plötsligt bara jag förstår alla. Den här egoistiska slipsnissen. Jesus Christ, på något sätt var det karma var det inte det? Om det nu finns så här universum som styr så var det definitivt karma som svepte in i hans sociopatiska sinne. Helt sjukt, nu bryr han sig helt plötsligt. Och så JOBBAR han med citattecken, vad fan har han ens gjort? Förutom att ha sagt att ja, vi skiter i covid och sen river vi sönder en liten lapp och bärsar någon jävla tigersnubbe. Det var det han gjorde. Det är kaotiskt. Jag hoppar bort det ganska mycket från nyheterna dock, men det är svårt att inte se liksom Trump-skiten för typ hela Twitter bara äntligen, covid gjorde någonting nice. De infekterade landets rövhål. Och man tycker synd om USA. Även om de ska ha ett nytt val och allt det där, det är kaotiskt, rösta på allihopa säger de hela tiden. Men samtidigt, det Trump har gjort det ganska ironiskt dock. För att han har ju varit den sämsta presidenten på, jag vet inte hur länge. Och det är verkligen kul att se, där man bara ah, men han har säkert gjort sitt värsta nu. nej han är ännu värre? Okej, okay, han är djävulen själv. Jaha, han ska skita i alla offer för covid? Det här är alltså den här snubben. Han klarar sin impeachment skit och allt det där. Vad fan är det där? Trump har verkligen varit det största monster som USA har sett på länge. Och det säger en hel del för att USA är ett land fyllda med monster. Men det var ändå intressant att se liksom att han äntligen fick lite smak på verkligheten. Det är ganska många som fick smak på verkligheten. Framförallt de som typ inte brydde sig om covid som helt plötsligt har fått det. Det har ju varit en stor uppblåsning också i Stockholm på, på grund av alla studentfester. Den eh, liksom självupptagna Stockholmshögen som jag sa i min bok. De är ju helt fucking... Vem bryr sig om covid? Och sen festar de på och sen är det såklart ett uppsving. Alla bara har vad sjukt! Hur kan det vara så mycket covid i Stockholm?” Ja, för att ingen lyssnar kanske. Vi måste ta det på allvar, vi måste vara sansade. Liksom. Det är inte slut för att folk har tröttnat. Jag menar häromdagen om jag var och handlade, då var det så här. Världens kö och alla skiter i covid avståndet. Vilket är kul. Jag typ sa det högt med. Jag bara ha så covid försvann för att alla tröttnade och då skiter vi i avståndet liksom. Och folk bara vände sig om och stirrade på mig, som att jag var psykot. Visst, det är lite psyko säger det rakt ut, men någon måste säga det. Framförallt i det här fucking landet ingen säger något. Och de bara stirrar på mig precis som bara vadå? Vi, vi, vi kan ju göra lite vad vi vill, det handlar ju bara om mig. Covid är inte borta för att vi har trötta på det, det är det som är principen. Det spelar ingen roll hur mycket vi bara nej nu är jag trött på det, nu måste du vara borta”. Det är fortfarande kvar och det blåser upp ännu mer, framförallt om vi skiter i alla restriktioner. Det är så simpelt på något sätt, men som vanligt måste folk bara tänka på sitt liv och att det ska vara som innan. Men saker och ting förändras, vare sig man vill eller inte i samhället. Och man måste anpassa sig. Det är bara så. Livet är ett fucking helvete och vi behöver inte ha folk som gör ännu mer av ett helvete. Vi måste ha tvärt emot. det är det som är grejen. Men det är kaotiskt och man undviker nyheterna. Men man är på Twitter en del och det är, det är väl inte så nyttigt det heller. Jag menar Twitter är ju också för att fylla på sitt ego är det inte det? Men det är ändå kul. Jag är ändå tacksam för att ni som följer mig på Twitter är faktiskt är aktiva. Men att följa är en sak och aktiv är en helt annan sak. Det är väldigt svårt att få aktiva följare har jag märkt. Överhuvudtaget. Twitter är framförallt omöjligt. För att vad man än tweetar man bara hopp, folk följde men de är aldrig där, okej.” okay. Det är fint. det är lugnt, man, liksom, man får ta det som det är. Men det är typ en ny tid för mig på Youtube känner jag. Den här podcasten har jag gjort ganska länge nu och jag pratar om det mesta. Jag har ju fortfarande saker att prata om och jag kommer fortsätta med den här podden. Men just att skriva filosofi eller filosofiska böcker, är en ny liten passion för mig. Jag menar, jag funderar fortfarande på typ att skriva en till bok, en längre bok. Som är mer djupgående i abstrakt filosofi liksom. Och det kan ni ju säga om ni vill eller inte men samtidigt kommer jag släppa den boken vilket som. Det är nästan typ helt ego bara fuck vad alla tycker, jag kommer släppa den. Men det är alltid kul ifall folk är bakom boken liksom. Och det är roligt när ni kritiserar mina böcker med, jag menar är ärliga. Ni behöver liksom inte hålla med bara för att åh det är Otto som gjorde en bok, då håller jag med på allt. Utan det är nice att ni är ärliga och liksom bara jag tyckte inte om den och jag höll inte med på den. Och det är trevligt liksom. Det är en helt annan liksom, skill att skriva böcker också, det är en helt annan typ av engagemang och man måste skriva på ett intressant sätt, också på ett metaforiskt sätt, också på ett djupt sätt, också på ett meningsfullt sätt. Allt det där i kombination och sen liksom, som sagt, spela in. Och det är liksom det som är den nya tidsepoken lite för mig på Youtube, att släppa lite ljudböcker också. Och det är, inte, det är inte många som släpper ljudböcker på Youtube, det är väl typ två stycken som ingen lyssnar på. Och det är ganska tragiskt om man ser det på det här sättet, men det kan vara liksom en liten rolig grej också att ha på kanalen. Det är Inte bara den här podcasten, för podden är ju helt ofiltrerad. Utan jag säger bara allting utan att tänka så jättemycket egentligen. Medan i boken är det jättemycket såhär, jaha, nej jag tycker inte om det där. Jag måste tänka om den här tanketråden. Och det är en helt annan grej. Så jag kommer nog fortsätta med det också, det är, det är en rolig liten grej. Det är liksom det som är nya tidsepoken på Youtube. Men det är det, jag håller på åtta år nu. Häromdagen så var det typ fem dagar sedan då var det åtta år sedan jag började med Youtube. Den 10 oktober, 2012. Och om man tänker åtta år, alltså min content har förändrats en hel del på åtta år. Men när man börjar med kodvideos när man typ pratar desperat om perks och bara använd det här, det här är mina pro tips allihopa, jag är så jävla grym på kod för att jag inte har något liv. Och så tog man upp det liksom, och sen så gjorde man let's play och... Så gjorde man konstiga funny-moments spelvideos på GTA och andra spel liksom. Och sen så tröttnar man på det här. Spel i sig är ingen passion för mig längre. Jag har så mycket andra intressen. Jag, menar, jag är mest beroende av kunskap just, just nu också. Jag läser typ 3-4 timmar om dagen och det är jävligt nice på något sätt. För inte tänka på liksom hur mycket kunskap man får, man breddar också ordförrådet. Vilket är också en intressant grej liksom. Och man blir bättre i sig på att skriva böcker och allt det där så det... Jag vet inte, det, det är en ny grej på något sätt. När man gör YouTube så pass länge, man kan inte göra samma jävla skit. Jag tycker så synd de här nissarna som har fastnat i en nisch typ. Va? Jag måste lägga upp Minecraft för denna tioåringen jag kolla på. Men jag vill ha Diamond videos! Visa vart man hittar Diamonds! bop, liksom. Jag kan inte stå ut med sånt skit längre. Vad Teodor 10 år vill, det skiter jag fullständigt i. För att hans hjärna är fucking 20% utvecklad. Och jag vill göra lite, liksom... Jag vill göra lite, vad ska man säga, videos som involverar en frontlob liksom. Som har liksom någonting med tankar att göra. Som gör att man typ, ah shit, de har utvecklat ett sinne och en mening bortom digitala bullshit-saker. Det är lite mer det jag vill göra också. Sen kommer det att med humor då då när jag känner för det här, liksom. Men en helt annan typ av struktur. Och ni hardcore-nissar, ni kommer ju följa med och det är fan astrevligt. Och vissa kommer bara nej men, det är tråkigt om Otto inte ska göra Let's Plays, boop, up men, men det är liksom, den tiden är fucking borta. Åtta år på Youtube, jag har min podd, jag skriver mina fucking böcker och sen får det gå som det går efter det. Och sen gör jag ju bara Youtube för att det är kul och för att jag gillar att liksom försöka hjälpa folk. För det är mycket problem i samhället som jag tar upp och går igenom som kanske kan hjälpa er också. Och även om folk gör youtube enbart för pengar, känskap och för att de ska fylla på sitt ego. Det är inte liksom därför jag gör youtube. Utan jag gör youtube för att jag vill och för att jag vill hjälpa till. Det är en helt annan grej. Jag gör youtube på samma sätt som folk gjorde youtube 2011 när ingen brydde sig om pengarna. Men nu är det ju bara liksom, ja, jag måste få pengar vilket... Det är mitt jobb att göra Youtube och det är jättetufft. Fy fan vad trött jag är på det. Varenda gång ska någon tjata om hur tufft det är att ha Youtube som jobb. Visst är det tufft att kunna gå upp när fan du vill? Göra vilken content du vill för att alla idealiserar dig och följer efter vad du än gör. Det måste vara jättetufft. Det är inte tufft, lägg av! Fucking... Gör ett riktigt jobb istället och se hur tufft det är. Gå och gräv ett dike 9 timmar om dagen. Det är jobbigt. Det finns massor med liksom jag förstår inte på, folk har liksom tappat helt det här med typ, ah oh, fan jag är helt... Gud har gett mig en gåva i stort sett. Jag kan leva på någonting jag verkligen tycker är kul och folk sitter och gnäller ändå. Jag antar att det blir jobbigt i längden, de måste svara på mail och bli överbetalda från någon sponsor, det är jättejobbigt, är det inte det? Man måste ha passionen kvar i Youtube, det är det jag tror också. Om folk säger att de gillar det så jävla mycket kan de sluta gnälla på allting. Det skulle vara någonting. Och det kommer från mig också, den mest gnälliga människan på Youtube. Det är bara att jag tycker inte man ska gnälla över saker man har liksom... Fått i förtroende av ödet eller vad man ska säga. Det känns som att det bara dumpats ner och så har de haft tur och som bara shit, jag har 300 000 följare. Det här är sjukt och jag kan leva på att göra videos som andra idioter på Youtube. Sen tar det fem minuter så ska de gnälla om hur jobbigt det är. Nej, nej, ni får, ni får ni chilla lite grann. Vad hände med passionen ni hade när ni började? Det är den jag försöker liksom hålla kvar också. Efter alla de här åren på Youtube vill jag hålla kvar min passion och mitt intresse för Youtube. För att om det är helt borta, då kommer inte jag att göra videos. Jag kommer inte pumpa upp videos som jag känner att ah, det här är meningslöst. Det här får inte jag ut någonting av och det här känns inte som att det gör någon skillnad i samhället överhuvudtaget. Då finns det ingen mening för mig att göra Youtube. Vissa kan göra Youtube enbart för sitt ego och massa bullshit-drama som bebisar bryr sig om. Men det är inte jag. Och jag måste hålla liksom kvar mig själv i Youtube, för att det är trots allt Youtube. Och utan det så märker ni också hur mycket sämre videosarna blir och hur mycket sämre allting blir om inte jag är engagerad. Och det är också därför jag tog en paus. För man måste liksom vara där mentalt på något sätt. Och det kände jag att jag inte var. Man måste alltid vara där, det är på något sätt... Folk glömmer allt det där på något sätt. Det ska bara handla om typ, ah oh, jag måste jaga de här siffrorna, de här siffrorna har gått ner, åh oh, nej vad ska jag nu göra? Åh oh, nej, de här personerna har mer siffror än mig och bub, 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 bub Jesus Christ, om jag hade gjort YouTube för siffror, jag hade slutat för sju år sedan. Min kanal har aldrig varit stor, min kanal har inte växt på fyra år. Om jag ens får tre prenumeranter på ett år, jag bara shit, tre prenumeranter som inte är aktiva, det är hype. Liksom det är inte därför. Jag måste bortse från det här för annars skulle jag sluta för länge sen. Det här ska liksom vara en rolig hobby. Och en del säger att Youtube är ju som en hobby att leva på, som man lever på liksom. Om man kan leva på det. Jag vet inte. Det, vissa har haft otroligt tur och de gör ju rätt sorter av videos också. Allt det där trendiga med rätt tags och hatar den personen och klättrar på någons eh, krossande karriär för att sen själva komma upp någonstans. Det är ganska viktigt där och sen prata om trendpersonen, den här jävla Elvis också. Den där hoppande fettot som är lillebrorsan till Einar eller vad fan det är. Det ska alla göra videos om för att man ska mjölka han för att han är ju en propp just nu för att han är i den åldern när man inte fattar någonting så man kan utnyttja honom hur mycket som helst. Och det ska alla banka på så att de kan få mer visningar och mer kändiskap. och sen ändå gnälla på hur jobbigt det är att utnyttja folk. Det är det som är lite Youtube just nu, och det är pessimistiskt, det är en negativt inställning, men samtidigt det är så folk, och det är fucking tragiskt. Men jag vill vara bortom den skiten. Det känns som att vissa kreatörer på Youtube också har glömt bort att de är vuxna människor, vad händer med det? Vad händer med vuxna människor som är känslomässigt mogna? Vad händer med det? alla bara “Ja men det är underhållning, det här är bara min oseriösa åsikt”. Är det verkligen det? Är det bara för underhållning, eller är du sådär jävla omogen? Det känns som att Folk gömmer sig bakom att det är för underhållning, därför kan jag bete mig som ett jävla as. Jag vet inte om det är underhållande för dem som är offret, är det det? Är det kul då? Hur i sig ska vara roligt för majoriteten, eller åtminstone så ska man rikta det till majoriteten. Ska man inte det? Liksom, göra narr av någon och sabotera någon och utnyttja någon. Visst, det kan vara jättekul för vissa att kolla på, men hur fucking kul cool är det när man radar upp en liga med utnyttjade, krossade människor? som du har byggt upp din humor slash underhållningsvideos på? Mm, nej, jag tror inte det är så kul då. För att du gör humor från fel vinkel. Humor ska komma från hjärta, Humor ska komma från att man faktiskt bryr sig och man gillar jargongen, man gillar att göra narra av saker. Men det ska inte komma från en ond plats. När man förstör folks liv och krossar folk och utnyttjar dem, då kommer humorn från en ond plats. Det är ingen bra typ av humor. Och man lär folk också. Att det är humor att göra narr och förnedra någon och sen visa det för en publik på 300 000. Det är humor. Nej, jag vet inte om det är det. Sen självklart kan man kritisera folk när de gör skit, det borde man göra på Youtube. Vi måste hålla någon slags eh, regler, alltså Reglement i schack på något sätt. För att Youtube har ju sina regler som inte ens går ihop. Man får inte svära, man får, om man säger fan då är det för jag, Alltså allt det där jävla skiten, vilket är asskönt med att inte tjäna pengar på Youtube. Man kan säga vad fan som helst. Plus att ingen lyssnar så man kan verkligen gå all in och jag, jag, kan, jag kan typ bli Hitler av youtube och ingen skulle ens märka det. Sen kan jag ta över, ungefär som han gjorde. Men grejen är att man måste på något sätt hålla folk i schack. Så det kan vara bra att folk kritiserar men man får, man får inte heller glömma bort vad som gömmer sig bakom kritiken. Många gånger liksom folk säger att de kritiserar men bakom kritiken så är det bara att man hatar folk i onödan. Och man tycker om den här sadistiska plågan genom att trycka ner folk och man egentligen brinner för det. Och sen säger man bara nej men det är kritik alltså det, det är verkligen kritik att förstöra någon totalt, det är verkligen kritik och liksom, liksom gnälla över folk som gör samma misstag som man själv har gjort och så har man glömt bort att man själv gjorde dem och då är man helt plötsligt bäst i världen. Och ens egna moral är helt fucking felfri. Mm, nej, det är inte riktigt så. Du borde inte krossa någon totalt för misstag du själv har gjort. Då borde du kanske ha lite medförståelse. Du kanske borde mentalisera det och tänka typ, ah, vänta lite. Den här personen gjorde samma skit som mig och det är ju ganska ironiskt, men vi båda är lika mycket av en idiot. Vi är alla idioter folk. Det är därför vi ska läsa, det är därför vi ska lära oss. Det är därför vi ska göra skillnad med oss själva efter våra misstag. Det är för att vi alla är idioter som måste lära oss. Människan i sig är den mest primitiva fucking rasen någonsin och vi är väldigt omogna, vi är väldigt outvecklade. Liksom vi har knappast funnits någon... Alltså 300 000 år har vi varit den liksom, senaste homo sapiens sapiens liksom. Det var vad vi har varit. Och på 300 000 år i evolutionsperspektiv, det är ett fucking ögonblick. Okej? Okay? Det är ett ögonblick. Så vi har mycket att lära oss. Vi kan liksom inte tro att folk är tänkande godhjärtade människor. Nej, de flesta människor försöker vara tänkande och godhjärtade människor och sen så kommer samhället in och saboterar på olika sätt och i slutändan så kanske man blir ett typ av monster. Och det är problematiskt med för att folk slåss mot sig själva och då måste man kritisera med citattecken andra människor så att man ska typ känna att man är värd någonting. Och det är också det där liksom, många skapar ju sin identitet på Youtube nu för tiden. De lägger upp sina videos, de börjar unga också. Sen 18-åringar kan leva på Youtube. Och 18-åringar har ingen hjärna, det är faktumet. Man är efterbliven när man är 18, man tror att man är smart dock. Absolut att man tror. Jag menar man kan ju någonting, man vet hur man öppnar ett bankkonto och sådär. Så man är jättesmart nu. Men vi alla är alla idioter när vi är 18, det är faktum. Vi alla är alla idioter, alltså hjärnan börjar funka när man är 22 ungefär. Vi är fucking askorkade. Så vi skapar hela vår identitet och tror att vi är så jävla bra på Youtube Men det funkar inte. Det funkar inte att ha hybrisen. Youtube måste ha en struktur, vi måste ha ett reglemente, vi måste kontrollera folk. Men inte liksom styra över folk, det är en fin fucking linje. Samtidigt vill jag hålla mig borta från allt det där. Mest för att jag har inget inflytande överhuvudtaget. Och för att... Jag vet inte, vad fan ska jag göra? Ska jag hoppa in och bara du gjorde dåligt? Alltså då blir ju jag som dem också. Så det är svårt att kritisera på ett bra sätt. Så man får egentligen typ gnälla i tystnaden. Det är exakt det det blir. Man kan kritisera Trump dock. Men han är ett monster, man kan bara gå all in på han. Där har man den moraliska gränsen. Men han är ett monster som man kan vara fuck it. Du och din covid bullshit. Jesus Christ, det här året är så konstigt också. Är det inte det? Och det tar aldrig slut heller. Det är fucking oktober nu. Och jag bara hoppas, åh oh, kom igen, 2021, som att det ska bli någon skillnad. Vad kommer skillnaden vara på 2021? Inte så stor, jag menar det är ett nytt fucking år, det låter bättre än 2020, jag är trött på det här ordet. Alltså jag vill ha 2021 nu. Det är det bästa. Man får ju ha en rolig partyhatt också på nyårsafton, det är i och för sig hype. Och sen supas i blå dum, vilket är jävligt nice. Och sen såklart får vi inte glömma nyårslöftena som kommer. Undrar vad folks nyårslöften kommer vara nu? Jag kommer hålla avstånd, jag kommer bry mig om covid. så kommer de släppa det här på en gång, eller? Ingen aning. Men någonting säger mig att när det slår om till ett nytt år så kommer det kanske bli en skillnad. Vi får se. Men det kommer vara samma sak i början på 2060 Jag menar, covid är inte borta. Det är inte så att covid bara nej ah, det är nytt år, då skiter jag i det här. Vi hörs allihopa tillbaka om tio år. När här gången ska jag börja i Norge. Ta deras fucking olja via covid... liksom viruset. Så jag har ingen aning men alltså det känns som att det kommer dröja till typ mitten på nästa år innan vi kanske går tillbaka till någon slags normalisering. men Allting är konstigt nu. Folk har skola digitalt och man, när man går på möte sitter man sju mil ifrån varandra och all mänsklighet är borta. Man bara ah, okej, okay, vänta lite. så vi, vi vet att det här är för det allas bästa egentligen men för fan vad vi är separerade just nu. Vi borde, vi borde ta lärdomen också av covid här. Verkligen. För att vi lever på sociala medier. Och sen tar vi för givet att vi kan skaka i hand och krama varandra, och nu kan vi inte riktigt göra det om vi ska bry oss om andras liv. Så det är en helt ny dynamik, nu måste vi leva separerat i alla fall. På riktigt. Medan sociala medier och sånt, då har vi ett val att leva separat. Men vi kan alltid typ, ah, skaka i hand, fuck yeah, 14 hand. Vad gör alla invandrare med sina 19 hand nu? Står de typ aslångt ifrån och typ såhär fantomen-tar på varandra? Bara inbillar att jag träffar dig bruschen. Inbilda att du träffar. Kom igen, EOLA. Hey, well. Jag vet inte fan hur de hälsar nu men det är konstigt. Allt är konstigt. Här. Och förhoppningsvis i mitten av nästa år så blir det någon skillnad på det här. Jag vet inte fan, vi har ju vaccin på gång och sånt där skit och det läste jag också om. Pensionärer och sånt ska ju få gratis vaccin nu. Det är fantastiskt. Det är någon positiv grej. Jag antar att det är någon i regeringen som hade något annat att mörklägga så alltså de har tvungna att typ kompensera med att låtsas vara bra människor. Men förhoppningsvis så blir det skillnad, för det är de som verkligen behöver det. Det finns ju andra i riskgrupper och skit och sådär men pensionärerna framförallt. Jag menar om vi nu bryr oss om pensionärer, som vi låtsas göra ibland. Så kanske vi kan visa det på riktigt ibland med. Så det kan bli trevligt liksom. Men det här är podden, okej? Okay? Det här är podden, jag tjatade igenom. För ni som har saknat den och för ni som har glömt bort hur kaotisk den är. Jag träffar er i ansiktet och jag ramplade. Jag hade inte förberett ett jävla skit men det är exakt så det här det funkar liksom. Det är så här det funkar i min podd. Jag bara meja sönder. Jag hade några så här trådar. bak i Youtube, varit borta ett tag, min bok. Men sen blir det inte så mycket struktur på det, utan det blir bara kastas in. Men i alla fall, det är allt jag har att säga då. Episod 169, lite av en uppdatering. ni får nöja er med det. Och vi får se vad jag tar upp i nästa. Jag har en lista på ganska mycket skit jag vill prata om. Och då blir det mer strukturerat igen. Men det är fortfarande kaotiskt, för det är det som är. Det är kaospodden. Jag borde byta namn till kaos Orkanpodden, Vindarnas-podd. Nej, det är Kappan Efter Vinden. Det är inte jag direkt. I alla fall, lämna kommentar, gilla skiten, vad du nu känner för. spriden. om man kan få hopp om att någon gör det. Och vi hörs när vi hörs i nästa Uttercast helt enkelt. Ha det bra folk. Här här herre.